önskar jag kunde visa samma muskler som Malena, men ge mig några veckor Let's Dance så ska jag nog vara så stark. Hörrni, det här... För mig så blir det inte finare än så här. Och det är möjligt att det är jag som står här nu, men den som det här priset går till, det är ni som sitter här. Det är ni som sitter där. Det är alla som lyssnar och följer oss på sociala medier och som ser där på TV. Och alla de som inte får eller kan se och göra det som vi gör, men som ändå varje dag går ut i världen och är de är. För det är de som gör den här världen till det vi vill ha. En värld full av kärlek. Så gå ut och älska. Tack. Vi säger grattis till Rickard Söderberg och vi vill passa på att tacka. Tack alla ni underbara publiken som har varit här ikväll. Och tack ni där hemma som har tittat. Och tack så hemskt mycket Babsan för den här kvällen. Ja men tack, det har varit jättekul Marika. Jag tycker du är suverän och har lärt dig så mycket i lilla gayskolan. Ja. Du är underbar Marika. Och nu kära vänner så är det dags, nu ska ni få höra. QX är så stolta att presentera en riktig legend. På 70- och 80-talet så toppade hans band listorna över hela världen med hits som var en stor del av gaykulturen. Det är 35 år sedan han lämnade bandet i gruppen och ikväll på gaygalan är han här tillbaka för att framföra ett medley av gruppens största hits. Originalmedlemmen, frontmannen, sångaren och mannen som dessutom skrev alla låtar, alla hitsar. Här har vi mina damer och herrar, nu är det dags att äntligen få kasta loss. En stor applåd till The Village People med Victor Villén!